Shalom. God damn it. Vad vill du då? Det är bara skelar du nästan. Alltså jävlar, det här kommer garanterat att ha på YouTube. Det här är det bästa någonsin. Oj, god damn vad sexigt. God damn, riktigt porrigt. Porr, kod porr. Runkporr, riktig jävla runkporr alltså. Pim pim, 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 pim p
Kameran. Segervinka. Yeah! Du satte den i kameran. Du satte den här i kameran. Filma i hennes öga. I Alessis öga. Jag vill säga riktigt fisköga. Ett riktigt fisköga. Jag vill säga fisköga. Hej. Hej. Alltså, wow. Vad gör du? Så bra! Vad är det till den här show? Vad styr? Yeah! Ser det trolligt ut? Vänta! Vänta tills musiken börjar lite. Vänta, vi måste ha det i ett sån med musiken. Så kommer jag klippa det när det är grym musik. Du måste ha ditt öga så här riktigt fiskigt. Nu, öppna ögat! Det här är viral shit! Det här är viral shit! Sad and no, yeah. Kan inte du koppla in så vi får se vad vi har filmat? Imorgon. Ha? Imorgon. Måste ju se resultatet av allting vi har filmat. Alltså din näsa såg. God damn it. Ah, är du